Tjenare, tjenare. Det är Ronny Rota. Ungefär kanske. Får vi hylla lite grann. Det ska bli en rejäl plugg. Det är bra ute här. Jävla fin. Ja, det är bra. Gå över till nästa knig. Går vi över hit lite. Det är bara att hänga på. Nu går vi igång med vinkelkåpen här. Vet du, vinkel så liksom. Yes, på med glasögonen och på med hörselkåpa. Handskarna, vet du. Ska vi bara se vad som händer och sker. Nu ska det här få sig lite. Nu drar vi lite svett också så att den här håller så här, vet du. Det är inte mycket att be om. Ja, vad fan. Så ja. Shit, jag är varm. Gåtan är gåtan. Tyg inte bra när man sexar, vet du. Så, det ser fint ut. Nu ska vi bara ta och plåstra om en. Ching. Ching, ching.